I denna videon så tänkte jag visa hur man kan göra för att bygga ett litet 2D-bilspel. För det här så har jag skapat en ny typ av projekt som är ett 2D-projekt. Och det kan man göra om man trycker på New Project i Unity Hub och väljer 2D. Tidigare har vi jobbat med 3D. Men jag har skapat ett nytt projekt som jag döpt till bilspelet. Och det som jag tänkte börja med i detta projektet är att visa er hur man skapar en terräng. Så sättet man gör, det är att i ett 2D-projekt så har man tillgång till någonting som heter Bright Shape, Closed Shape. Och det finns Open och Closed Shape. Open passar sig bättre för plattformar och Closed är mer för terräng. Efter jag har skapat sån här Closed Shape så kan jag egentligen bygga terrängen, men det är ju trevligare om man har lite texturer så att man ser vad som är gräs och jord och sådär. Och för att kunna göra detta, för att kunna ha lite bilder här på, så behöver jag skapa en sån här Sprite Shape Profile. Och det gör man precis som när man skapar ett material här nere i sin Asset Folder. Så högerklickar man, tar Create och sen väljer man 2D. Och här så kan man säga Sprite Shape Profile. Där har vi det. Den här Sprite Shape Profilen döper jag till Terrain Profile. Och i den här Terrain Profile så lägger man in sina bilder. Och sen säger man också till hur sina bilder ska bete sig i olika vinklar. Just nu har jag ju inga bilder här. Så låt mig skapa några. Och för att skapa de här bilderna så har jag använt mig av Photoshop, men man kan ju använda sig av Paint också. Jag använder mig av Paint den här gången faktiskt, det är ju ett ganska simpelt program. Man vill inte ha särskilt stora bilder, så jag väljer att fixa storleken på den här bilden. Och det gör jag nog här, ändra storlek. Och då vill jag att min bild ska vara kanske 50 och 50. Så en kvadratisk bild. Och den här bilden zoomar jag in på. Rita lite stenar här kanske. Så där har vi en sten. Viktigt här är att inte rita i kanterna utan rita inuti. För de här bilderna, de kommer att upprepa sig. Sen sparar jag den här som dirt, som en PNG-bild i min projektmapp. I min asset folder. Och här är det rätt bra nu när man skapar ett spel och skapar en ny mapp som man döper till exempel textures. Här inne så sparar jag min bild som jag döper till dirt. Och sen vill jag också ha gräs. Så för gräs så kommer jag skapa en ny bild. Här, för att den var igång. Okej. Så. Sen ritar jag lite gräs här. Spara detta som PNG-bild i mina textures som grass. Och sen i Unity nu, i den här terrain-profilen som jag skapade, vill jag lägga in mina texturer. Nu borde jag ha haft någonting här som heter textures, men det har jag inte. För att jag sparade det i bilgaraget. Aha. Så vi klipper ut den här mappen ifrån bilgaraget och lägger det här i bilspelet asset här. Ursäkta, det blev lite rörigt men jag hade sparat dem på fel ställe. Nu trycker jag på min terrain profile. Jag går in i min textures folder. Jag kan gå in i min textures folder genom att trycka här i textures och sen faktiskt söka på, i det här fallet så ska det vara dirt. Och här nere ska jag ju ha, här nere säger jag till att jag vill använda mig av gräset. Så här vill jag trycka och söka på grass. Så nu binder jag de olika texturerna här till den här terrain profile för att sen
lägga den här terrain profile på min sprite shape. Så efter att ha lagt till de två bilderna så trycker jag på min sprite shape. Och nu kan jag drag droppa min terrain profile till min sprite shape. Och då får jag det här resultatet. Och just nu så ser ni att det är vitt här uppe. Och det är för att när jag skapar bilder i Paint så kommer sparar man bakgrunden med. Och om man inte vill ha det, då måste man faktiskt använda sig av Photoshop. Och nu går jag tillbaka till Unity och där ser ni skillnaden. Så att när man jobbar i Photoshop så kan man jobba i lager och då kan man ta bort bakgrunden. Nu ser jag dock att gräset och jorden sjunker in i varandra. Och det vill jag inte. Jag vill ändra hur jag ser texturen. Och det kan jag göra med på min terrain profile. Då finns det en hel del egenskaper här. Och en av egenskaperna är en egenskap som heter offset. Och den kan jag använda för att antingen göra så att jorden blir större eller mindre. Och i det här fallet vill jag att den ska vara mindre. Så här har jag nu min terräng. Nu ser jag inte de stenarna som jag ritade i min textur. Och det har att göra med att den här texturen, den upprepas här inne. Och för att kunna upprepa texturen så måste jag ändra det här som kallas för wrap mode till att det ska repeteras. Och sen måste jag trycka på apply här nere. Och här ser vi då min terräng. Så det är ganska mycket jag har gått igenom här, men man använder sig av en sprite shape, en closed sprite shape för att rita miljön. Och sedan så skapar man en sprite shape profile där man berättar hur bilden på miljön ska se ut och hur den ska bete sig faktiskt också. Och sedan så kan man ta de här bilderna som man har skapat, dessa två här, och de kan man ge till den här terrain profilen. Och det är det jag har gjort här nu. Så nästa steg är att modifiera 2D-miljön. Och det gör man med den här closed sprite shapen. Och genom att gå in på edit spline här så kan man nu flytta de här punkterna. Men man kan också skapa nya sådana här punkter. Och se nu om jag kan. Så ja. Och likaså här då. Se nu om jag kan flytta den. Den är på 2. Se om jag kan skriva in ett värde. 2, nu funkar det. Flytta in denna hit. Och sätta den på minus 2. Och flytta in den dit. Och sätta den på minus 2. Så att kanterna liksom stämmer överens. Flytta in den kanten. Och nu så går jag tillbaks till terrain profilen. Och se om jag kan med de här kontrollerna klippa bort det som jag inte vill. Där försvann den kanten. Och där försvann den kanten. Det har nog med offseten att göra. Precis. Så. Det där är jag ganska nöjd med. Det är om man tweakar lite här med hur texturen ska bete sig och hur de här kurvorna på själva terrängen beter sig. Därefter kan jag faktiskt markera de här två kantlinjerna. Och flytta dem till slutet, tänker jag. Jag håller där. Och likaså med dessa två. Flytta dem. Markera båda två genom att drag-droppa. Eller drag. Och därefter så kan jag klicka in lite kurvor här. Och de här kurvorna påminner väldigt mycket om sådana kurvor som finns i Illustrator. Om ni har arbetat med det. Kanske vill ha en back, här kanske vill ha en backe innan hoppet. Ja, men något sånt tänker jag. Och sen så har vi många kullar här kanske. Så klick, klick, klick. Och sen. Det kommer inte riktigt gå. Eller ja, vi kan göra. Så.
Och så här kan man göra för att skapa sin terräng med closed sprite shape. Så detta var steg ett i att skapa en terräng med textur. Tack så mycket för mig. Hej då.